som bara blickar uppåt. Ja, som har tajtat till sitt försvarsspel framför allt. I båda målen fångar Saletros upp. Selina kan sätta den direkt. Och Pittas ska fortsätta gå på den målen. Varner han, så viktigt. Balakari smyger in den bollen. Sprungit sig ifrån bevakning här. Inlägget mot Pittas. Bra tekniskt nummer. Borsen. Här kan det bli läge för Fanne framför mål. Val kommer ut. Servera lagkamrat i offensiv straffområde. Bestarras frispark är där. Och Nordfält är där. Men vilket läge det blir ändå. Inte tillräckligt mycket för en frispark. Och han är ute och avvärjer. Toré, kan han plocka ner den här? Nordfält kommer ut och boxar undan bollen. Fanne spelar in bollen framför mål. Den ligger löst in. Området rensas undan av Ed. Ja, det är bra tryck i det skottet. Finas. Bråttom för Hammarby som kastar in bollen. Men där går slut.